är det dags, nu är det dags. Nu är det strax helt enkelt dags. Ja, det är dags helt enkelt strax. Strax, strax helt enkelt, just det, strax. Nu är det dags, nu är det dags. Nu har vi väntat länge nog, nu har vi suttit fast. Nu gäller det att byta bok och bli entusiast. Och välkomna, mina damer och herrar, välkomna tillbaka till nutiden och till ett dignande, dagsaktuellt, musikaliskt smörgåsbord serverat av Bryssels badorkester! Ja! Yeah! Äntligen är drömmen förverkligad och musiken flödar i grevens slott. I grevens tid. Vem kom först? Hönan eller ägget? En fråga som grillat människans hjärna ända sedan människan uppfann grillen. Vi ska fundera lite tillsammans över den här frågan en stund framöver. Här kommer nämligen aftonens första gäster. Herr och bror Ägg! Aldrig ägg har lagt. Lägg ett ägg.
är förvisso ganska knas. Man skulle hellre varit advokat, men det kan man kanske bli i nästa fas. Om man nu klarar sig från att bli mat, att vara ägg är förvisso fint ändå. Det finns ett ljus här bakom skalets vägg, ett litet ägg kan man alltid hoppas på. Så sätt igång nu allihop, lägg ägg. Lägg ett ägg, lägg ägg, lägg ett ägg, lägg ägg, lägg ett ägg i ditt lilla bo. Lägg ett ägg, lägg ägg, lägg ett ägg, lägg ägg, lägg ett ägg som de gör på sol. Apropå ägg, en liten reflektion om en ny religion. Nu när ingen längre tror på Lenin, Marx och Mao Zedong, faller fler och fler för psykofilosof Carl Gustav Jung. Alla religionerna ihop med hans filosofi blir vad man idag betraktar som New Age-filosofi. Är det inte konstigt alla som blandar alla dessa väsen, gudar och andar med filosofens rön hur som helst? Här kommer en som just blivit frälst. Jag har funnit Gud på internet. Plötsligt när jag surfar kom jag rätt. Det sa bara kluck vid min powerbook. Så nu har jag Gud på en diskett. När jag klickar fram hans sida känner jag hur han kan sprida alla sina bud till mig per interface. Jag ska köpa hjälp och handskar, så jag blir den nya handskar. En modern apostel som ger sig ut i cyberspace. Jag har funnit Gud på internet. Jag har funnit Gud på internet. Och min grå display sa det plötsligt hej.
har funnit Gud och hans adress. G-U-D och snabel A och S. Allt som jag vill pejla kan jag enkelt mejla. Vissa dagar är Gud en stor negress. Detta är det sista skriket när man ska till himmelriket eller träffa andra religiösa S. Till exempel många udda herrar som Allah och Buddha. De kan också nås per mus på sin internetadress. Jag har funnit Gud på internet. Varje gång vi har ett litet chatt kan jag känna värmen från den lilla skärmen. Men nog har jag några celler inuti min hjärna som funderar då och då på existensmotivet, eller om man säger så, på meningar med livet. Är det fåglarna som kvittrar som är meningen med? Är det flickorna som fnittrar som är meningen med? Är det himlarna och solen som är meningen med? Är det kärleken på jorden som är meningen med? Är det ordning, är det reda som är meningen med? Är det gråken varje fredag som är meningen med? Är det samhället och staten som är meningen med? Är det tv-apparaten som är meningen med? Ja, vad är meningen med? Vad är meningen med? Vad är egentligen meningen med? Man kan grubbla till det dubbla, men man kommer inget på. Man kan också sluta grubbla, det går lika bra ändå. Man får huvudet fullt av myror och man ältar detta jämt. Så nu slår vi några lyror och så drar vi några skämt. Alla normala.
har lust. Jag har varit på invandrarverket, jag har tagit simborgarmärket, nu är jag här. Jag har varit i Sverige, inte länge alls, men jag äter bulle och jag dansar vals. Jag har gått på kvällskurs och på promenad, jag har druckit grogg och dansat till mansblad. Hej, hej alla, är det ni som är svenska folket? Tänk så trevligt, jag är ny i ert gäng. Jag har varit på Ikea och köpt en möbel som ihopsatt blev en stol och ingen säng. Är det ni som är svenska folket? Tänk så trevligt, jag är ny i eran grupp. Jag har varit på Mallorca i 14 dagar. Första dagen var jag full, sen gav jag upp. Hej, hej alla, är det ni som är svenska folket? Tänk så trevligt, jag är nyinflyttad just. Fuska med skatt. Varje chans till fusk jag får fatt, den tar jag mig an med ett skratt. Det blir inga stora belopp, men jag medger det piggar upp. Statens pengar hamnar hos mig, det känns faktiskt ganska okej. Ändå är jag en simpel fuskamatör, jämför med allt det där som somliga gör. Men nu ska jag nog
Mitt liv är en tråd av tårar och blod. En torrfylld kanal, en sentimental period. Jag berörs av allt som görs. Jag blir så rörd när jag ser djur med pälsar. Jag blir så rörd när jag ser barn som hälsar. Lillprinsen Klips, gosskör i slips, hundar med gips, då gråter jag vips. Svensk blir ett trea. Jag blir så rörd när det är jul på Ikea. Utklädda djur, lakan ljung djur, allt spårar ur, världen tar stort. Jag blir ej arg eller sur, jag blir jord. Men den
gömmer den sig väldigt effektiv. Den skyms av moln och berg och träd, grannens mage till och med, och massor av bekymmer och annan skit som skymmer. Men då och då så kommer det en stråle. Det mesta kommer dock ifrån din håle. Han spottar ut ett elakt ljus som ilsket lyser på mitt hus. Från alla hans kloaker det kommer fullt med saker. Besvikelser, begränsningar till korta kommanden, besparingar, bestämmelser, det strålar mot mig. Men solen lyser även på en liten stuga, visst, för i den stugan bor en optimist. Läser jag dagligen hur världen ser ut nu, antagligen. Det slår mig att allt känns så främmande, så pinsamt ibland och beklämmande. Jag svettas som om i tropikerna jag sutte och läste rubrikerna, och tänker ibland när jag läser dem, förstår jag det här som jag läser om? I tidningen står det att Bryssel sätter upp alla regler och sysselsätter massor av folk i Bryssel med ett begåvat syssel. Men om man ej blivit brysselsatt, då blir man svårare sysselsatt. Då blir man lättare sysselfri. Däremot aldrig brysselfri. I tidningen läser jag dagligen hur världen ser ut nu, antagligen. Det skrivs mig på näsan väsentligen hur världen ser ut nu egentligen. Jag vänder och vrider notiserna. Jag vänder och vrider på kriserna och hoppas i all denna vridningen att världen är bättre än tidningen. Som löper
vertikalt från ryggslutet på insidan av låren upp mot magen. Det är också svårt att komma åt för tvätt. Så det får vara helt enkelt, det får vara i namn. Jag får väl gå lite lortigt titt som tätt. Jag menar svänger det bara om man trivs i sitt land. Om man mår bra kan man skita i sin tvätt. Så det får vara helt enkelt, det får vara i namn. Jag får väl gå lite lortigt titt som tätt. Jag menar svänger. Jag menar svänger det bara om man trivs i sitt land. Om man mår bra kan man skita i sin tvätt. Så det får vara. Har ni just sett, mina damer och herrar, för första gången tillsammans igen sen igår kväll. Vill ni se dem igen? Ja, det är klart! Här kommer de! Fyra Kongos! Bongo,
Pongo, Singo och Stig Arne Kongo. Ja. Tre musikaliska underbarn som gjort det omöjliga och bildat en kvartett. Fantastiskt. Ja, nu tänkte jag läsa en saga. Det passar ju inte särskilt bra, känner jag. Passar ju faktiskt inte alls när jag tänker efter. Passar ju väldigt illa egentligen efter det här. Men ja. Jag gör det i alla fall. Man kan ju inte alltid göra det som passar hela tiden. Ibland har man inget som passar och då får man göra det som inte passar. Ja. Man vet ju heller inte om det passar för man har provat. Nej. Jag börjar för jag ser. Det kanske passar bättre längre fram. Ja, bra, det kanske passar bättre längre fram. Jag börjar för jag ser. Jag tänkte läsa en saga. Den handlar om... Nej, det verkar ju dumt att berätta vad den handlar om. Många gör ju det misstag att berätta innan vad de ska säga sen. Så när de väl säger det de säger sen har de redan sagt det innan. Det blir någon sorts tårta på kaka som ingen har någon glädje av. Tårta på kaka och ingen hittar farfar. Vad dumt. Det var en liten lek vi lekte hemma på jularna. Vi hittade aldrig farfar. Så dumt. Han var ju Amerika hela tiden. Ja. Tänkte aldrig på att leta där. Oj. Man lurade barn på den tiden. Ja. Jag börjar för jag ser. Kanske passar bättre längre fram. Nu är det ju faktiskt längre fram. Än det var förut, när jag pratade om det förut. Det var inte alls så långt fram som det är nu. Och då visste jag inte heller vad jag vet nu. Fantastiskt. Nej. Men om jag hade läst sagan då hade jag inte behövt göra det nu. Men jag gör det nu istället för då. Eftersom jag inte gjorde det då. Jag gör det nu så jag har gjort det sen. Det säger man ibland, vad dumt. Det framgår av att man gör det, men man vill inte berätta innan att jag har gjort det sen när jag har gjort det. Det är bättre att man gör det istället för att säga det innan. Jag gör det nu så jag har gjort det sen. Vilket dumt man säger. Jag tänkte läsa en saga. Den heter Stort. Det var en gång en liten man som bodde i ett litet hus i ett litet land. Han hade en liten bil och ett litet arbete med en liten lön så att han tjänade lite pengar och kunde försörja sig lite. Han hade också en liten tv-apparat och han prenumererade på en liten tidning så att han kunde följa med lite grann vad som hände i det lilla landet. En gång när den lille mannen satt i sitt lilla hus och tittade på sin lilla tv fick han se en stor man som sa att det lilla landet befann sig i en liten kris. Och därför lånat lite pengar utomlands för att det lilla landets lilla välstånd inte skulle äventyras. Den lille mannen blev då lite bekymrad. Och den store mannen i den lille mannens lilla tv sa att det nu krävdes en stor insats av den lille mannen för att det lilla landet skulle kunna betala tillbaka det lilla lånet som det lilla landet tagit för att komma ur sin lilla kris. Den lille mannen gick då ut och gjorde en stor insats och kände sig lite nöjd. Men den store mannen sa att den lille mannens insats var alldeles för liten. Då blev den lille mannen lite irriterad och undrade om inte den store mannen också skulle kunna tänka sig att göra en insats för att hjälpa det lilla landet ur sin lilla kris. Den lille mannen tyckte rent av att den store mannen borde göra en stor insats eftersom den store mannen var så stor. Men då skrattade den store mannen, den lille mannen, rakt i den lille mannens lilla ansikte och sa att den lille mannen kanske begrep sig på den lilla världen där den lille mannen levde sitt lilla liv. Men i den stora världen där den store mannen levde sitt stora liv och där den lille mannens lilla liv ingick som en liten del, där gick det inte alls till på det lilla viset som den lille mannen tycktes inbilla sig. Den store mannen sa att det borde väl den lille mannen begripa, att om man är liten måste man göra en stor insats. Men om man är stor så räcker det att man gör en liten insats. Eftersom den store mannen var så väldigt stor så behövde han inte göra någon insats alls. Då gick den lille mannen ut och gjorde en ännu större insats.
Och till slut hade han gjort så många stora insatser att det lilla landets lilla lån betalats tillbaka och den lilla krisen var över. Den store mannen hade då blivit ännu större och fick knappt plats i den lille mannens lilla tv när han lovprisade sin egen förträfflighet för att det var han som hade hittat på att den lille mannen skulle göra alla de här stora insatserna så att det lilla landet skulle få tillbaka sitt lilla välstånd. Men just då tittade inte den lille mannen på sin lilla tv. För han hade blivit så liten att han inte längre fanns. Dans. Ta nu din telefon, ring av detta nummer som vi har.
Är du ingen träningsfreak? Köp en apparat som böjer leksaksgymnastik. Vi ska få en tv-tjock kropp. Vi ska få en tv-tjock kropp. Vi ska få en tv-tjock kropp. Ja, vi ska få en tv-tjock kropp. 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 Ja, vi ska få en tv-tjock kropp. Vi ska få en. Vi ska få en. Vi ska få en tv-tjock kropp. Inte meningen att fjäska till med extra ömhetsbetygelse alls. Det var mer menat som en illustration till den här gamla tesen. Vad hjärnan vill är det inte alltid kroppen hjärna kan. Jag kommer nu att helt utan hjälp brista ut i sång. Det är bara en av alla mina brister.
nersmutsade vi var där kring i en vilsen värld. Kanske det inte skadar om vi nu alla radar upp oss och går och badar, så att vi, du och jag, sedan med rena spadar orkar ta nya tag. Druckna kroppar ska följas och de var böljas och för att sköljas. Alla ska bada. Visst har vårt land inte varit som det borde vara. Vad som bör göras, det lyckas ingen att förklara. Låt oss försöka med varsitt hopp från svikten bara. Gubbar och tanter, simkontrollanter, sjöelefanter. Alla ska bada. Bryta vatten utan var man vill. Låta livet sakta återgå till en mer angenäm nivå. Det är en fest, det är du som...
som är gästen. Livet är en fest, vi är med du och jag. Vilken dag som helst blir ett minne från festen. Vilken dag som helst, till exempel idag. Ja, ja, bara nu, bara, bara nu. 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 En god gäst, en klok häst, en glad gäst, en bad gäst, en tung gäst, en gung häst, en slö gäst, en sjö. Sjöman bli, segla till Sri Lanka. Han ska bara lära sig simma som en anka. Mose tänker också bli sjöman liksom Nisse. Han vill inte simma alls, han förstör sin frisse. Bara nu. Lasse tänker groman bli, simma till Bermuda. Han ska bara lära sig simma som en gro. Måste tänka styrman bli innan han kan starta. Måste han nog skaffa sig en ordentlig karta. Bara nu. Vilken dag som helst kan vi dansa och bada. Vilken dag som helst av de dagar vi får. Vilken dag som helst kan vi bada oss glada. Vilken dag som helst till exempel i går. Ja, ja, bara nu, bara, bara nu. Torkar vi oss och sen